Jag har sett den här på TikTok. Jag repeterar, jag har sett den här på TikTok. Den är i knivstad. Håll låg för roligt alltså. Ni har för roligt. Hallå, Kai. Execute me. Can you have my money please? Ska du svara på engelska? You have your money. Sir. Bye, have a great time. Ah, oh, jättekul. Vad händer där? Hallå? Inge! Ojsan. Nej. Ja, men jag har inte nämnt ditt sparkonto. Jag såg bara att du var 10 000 ifrån kontantinsatsen. Jag snackar om våra lån. Sitter du med Mattias i bilen nu? Nej, jag står och tankar min hoj och han står bakom ryggen. Har du körkort? Henrik! Man ska inte åka med främlingar! Har du inte kollat på The Serpent på Netflix eller? Det visar sig han är seriemördare! Ja. Det är för f***ing normally! F***ing episkt! Seriöst? Kolla! Jag har kollat på alla dina LAN-videos! Du är så f***ing episk! Ta det här och ät Elvira. Jag ska se vad jag betalar. Jag kommer aldrig betala. Du har några som helst tankar på att jag ska betala. Kan du fel på honom? Då kan du låta han dö. Vad är hur f***ing du med? Vad fan sa han? I helvete sa han. Vad sa du? Akta dig med det. Akta dig med det. Akta dig. Nope. Kom hit Amare. Kom hit Amare. Vad gör ni? Why are we still here? Just to suffer. Every night. Kom hit Amare. Nope. Vem är du? Vad vill du? Vad fan? Vad är det? Vad har attityd? Va? Vem är du? Vad fan är det? Kom hit Amare. Kom hit Amare då. Ja, vad fan är det som har ful hoj nu? Snacka om att jinxa sig själv! Akta nu, du ska landa en helikopter här.